Nö. Ja. Ja, kom igen, bra, kom igen. Här! Här! Hit! Vad fan, du ska hit? Jävla djurboll! Nu gick de tillbaka på vattnet. Ja. Nu ska vi se hur smart de är den här gången. Japp. Stanna! Ja. Stanna, stanna. Försök ändå jäveln. Kommer de in igen? Stanna till höger. Ja, stanna. Hur fan kan vi bo med det? Ligg där, gubben, duktig kille. Det där var dåligt. Det var extremt dåligt skytte. Jag är inte hörselskydden på mig. Kom här, ligg. Men vi ska skjuta den bort. Ja. Nej, men den har ju lagt ut. Lägg dem där med... Lägg Kanada vid Kanada. Ut ur dem. Japp. Ja. Ja, jag med. Jag fiskar med säkens jävla. Ligg. Hörru du, nu måste jag fan på jobbet. Ja, patron ur. Och så kör vi sådär. Kör. Och så kör vi bara allt in i det här och så släpar jag in där i bilen. Fan vad nice det blir. Just nu stod som där. Check. Hör du, Thomas, tack för en trevlig dag. Ja, detsamma. Vad för jävla roligt. Men vi sög ju. Om man fått lära sig i alla fall, så nu var det ju att se hur det ser ut. Kom igen, bra! Duktig Wilton, vad duktig du är! Duktig Wille! Duktig gubbe! Oj, vad duktig du är! Kom hit! Bra Wilton!